Och idag ska jag spela en... Egentligen är det här min första Let's Play. Men jag har en annan Let's Play och den blir inte så bra. Så jag gör om en Let's Play. Och den kommer heta... Ja, den kan heta... Okej. Skapa värld. Och jag pratar lågt så är det min mic som är kass. Om jag pratar högt så vet jag inte varför. Det behandlar allt på min mic. Starta den, tror. Och som ni ser har jag Valpcraft. Ja, jag har 90 GB textpack men jag vill inte använda det just nu. Utan nu använder jag det här och gud vad det laggar. Jag spånar i en... Snöland, eller vad jag nu ska kalla det för. Okej, ursäkta att jag tog mina items, men jag ska ta bort det. Så, jag lovar, jag kommer aldrig använda det. Aldrig. Jag bara har det för vissa servrar. Och jag har allt min bara. Och det är typ bucket servers. Så. Varför hugger jag ens det här träet? Ska jag bo i en grotta, tror jag, eller? Just det, jag behöver bara låna det här. Då. Så länge vi kan hugga ner det här trädet, för jag gillar inte att gräva ner upp i luften. Som en på Malmö studio, mitt huvud exploderar också. Men när jag har tagit den här träd så ska jag nog gå iväg och hitta ett ställe där jag kan faktiskt leva på. Delta, har jag portrait med items? Nej, det har jag inte. Så, nu har jag på normal. Ursäkta om ni har mina tangenter eller något annat. Tack. Men 14 trä. Åh, där skulle man kunna bo. Faktiskt. Ett ställe nära spån. Här! Här kan jag bo. Ska jag bo in i grotta, tror jag. Det kan jag väl göra. Jag bor i en grotta. Och så kan vi göra allt det här till plankor. Varför börjar jag med stick? Jag behöver göra en workbench. Jag är tyst med din tvåra, annars står jag fram ett svärd och börjar döda dig. Skulle jag kunna ha mitt hus. Vänta lite. En, två, tre. En, två. Okej, jag har aldrig varit med att köra med monster, för jag brukar köra på server utan monster. Så jag är inte van med monster.
Jag får väl göra upp en normal. Men vilken framsteg jag har gjort dess. Dessutom. En workbench har jag gjort en. Så nu var det lite snabbare. Så fort jag samlar på lite mer verktyg och saker så kommer jag bygga ett hus. Så kanske ett stenhus. Jag vet aldrig. Kanske kommer jag bygga ett stenhus. Om ni nu inte hör bakgrundsljudet, då är det något jäkligt fel. Och det som blinkar typ här nere och massa steam och så, det är bara steam. Om ni nu ser det. Sätter vi workbenchen där. Hoppas inte zombie kan dra ner dörrar. För då kommer jag göra en järndörr. Aj. Aj, jo, fräck. Flestning, jo. Så, nu ska jag ut och dra få. Vad säger han? Där är du. Låt att det är vete nu, det kunde jag fixa. Just det, jag behöver mat för maten fixar jag inte. Jag fick en matbit. Ja, om ni vill att jag ska göra en Let's Play online, det måste typ vara max 10 avsnitt av single player med Let's Play tycker jag. För Anna bara köra en Let's Play single player. Och sen går man ut och spelar online resten av Annas Let's Plays. Det kan man kanske komma med i vårt avsnitt av det där. Jag vet inte. Får! Till får att dansa kräva honom! Jag ser. Jag vet att jag slipper energi. Jag är inte maten. Jag står still! Äntligen. Hur långt har jag spelat intro? 8 minuter. Jävla. Oj. Förlåt. Men jag kan bara spela in i 10 minuter. Så vi ses. Hej då.